Hejsan och välkomna till mig, Kimi Power! Tudelu! Tudelu! Detta är min sambo, pojkvän och konkurrent, eller vad säger man? Nej. F6M från Double Gaming. Inte konkurrent. Nej. Våra tittare ser oss båda. Ja. Jag satt i halsen innan, som lite krasslig i halsen nu. Jag visste inte vad jag skulle säga bara. Ja, nej. Min lilla älskling. Ja. Det kliar på näsan. Mm. Har vi egna händer att klia med? Mm. Ja, det har vi. Så. Det här är ju inte där vi sist lämnade ju. Vad kan det bero på, eller vad säger man? Att du spelat mellan kanske? Ja, jag skulle säga det. Jag har spelat lite emellan och det har gått kanske 3 dagar, 4, jag vet inte vad det var, men nu är det i alla fall lördag. Just det. Och vi alla är lediga, barnen är hemma och jag satt på alltså att de skulle så här, rita, för de behöver vissa färdigheter här jag kommer låta upp. Ja, här har vi ju färdigheterna. Ah, händigheter, det är för dig va? Mm. Och jag kan inte trycka på Aspaxen. Får inte trycka på deras grejer här. Men ta mig och... Där. Det här måste jag göra för att liksom... I jobbet. Uppnå nivå 2 i målning. Och det har jag ju. Mm. Titta på eller beundra 3 olika konstverk. Och det håller jag ju på med. Går det i huset eller? Man sitter på tavlor typ. Ja. Ja, ah, nice. Och sen har vi dig här. Uppnå nivå 2 i karismafärdighet. Och det har du inte gjort än. Nej. Får prata lite mer med folk. Framför spegeln där kan man prata. Mm, det kan du ju göra medan jag gör mina push-ups eller vad jag gör. Ja, och eller så Pixel, de var tvungna att gå upp till nivå 4 i 2 färdigheter. Oj! Ja, så då satte jag dem på att de ska bli kreativa. Men jag hoppas att de sitter där hemma och gör det nu. Det tror jag ju inte, men... Jag tror de gick och pratade med den stora dockan igen. Mm, ja, det är Ellis favorit. Har Ellis kvar dockan på handen förresten? Nej, hon hade inte när jag spelade sist. Oh. Som tur var. Ja. Jag tyckte det var jobbigt. Ja, det var kul. Mm. Där står jag, jag gör ingenting. Jag tänkte att göra för att liksom, våra simmare är så långsamma, de kan inte springa. De kan bara gå, det ser jag här, gå hit. Ja. Och det tycker jag är jättetråkigt. Så ja, då tänkte jag att om de tränar lite så kanske de kan springa lite. Tänj på gränserna, shit. Är jag klar eller? Alltså, har du bra träning? Jag har alltid själv en ny kraft. Känner sig i form. Oh, bra. Men då kanske inte jag behöver köra mer. Men om du, kan du duscha där? För du har väldigt dålig hygien. Ja. Om du duschar och sen tränar igen då? Ja, men uppbyggande dusch då eller? Ja. Ska ju du, om du kan ju... Jag kan gå och snacka i spegeln. Men du kan ju duscha och sen snacka. Jäklar vad jag stinker! Ja. Ta en uppbyggande dusch, ja, och sen så bra. Kan du ta och prata här inne, öva på tal eller någonting. Ja. Du fixar din... Min karisma. Vi får se vad som händer. Det blir bra. Det blir bra. Rök, ja, han stinker det. Han jag trodde han gick och rökte. Fan vad de luktar illa allihopa. Gud vad snygg gångstil jag har, bara ge. Ser som en gravid kvinna. Ja. Här är det blött. Ja, nu, halka inte. Nej, nu får vi inte titta, vi tittar på de andra. Halka i duschen. Ful. Ja, de springer jättekul. Först så satt jag dig där och mig där. Mm. Och så satt någon annan där. Och så ville jag liksom säga att du och jag skulle prata skvaller och såna här grejer. Mm. Men det gick ju inte för att... Vet du, det var satt någon annan där och vi var tvungna att ha en konversation med henne. Man bara, nej men jag vill inte. Dåligt. Nu du. Jäklar vad kutar. Normal fart. Nej, han ramlar. Vem? Nej, han. Oh. Han är orange tröja. Ja. Varför blev inte jag helt ren för? Är det fel på mig eller? Ja. Vad har vi för någonting hos mig här då? Uppbyggande. Har du startat klockan? Nej! Ah, du får lägga avsnitt när jag ska. Jag sätter den på 27. Ja, nej. Så. Jag kan ju typ, jag kan göra samma sak. Brunna sig själv kan jag. Ja. Kan jag behöva ibland. Där kommer de som stinker. Ja, klä om. Fräscht. Där. Står du och snackar med dig själv så kommer han ta sig kläderna liksom. Ja. Jag tycker att, alltså, ni förstår väl principen om vad man gör här. Jag behöver inte visa upp så mycket mer. Hon här till exempel bara, wepp! Mm. Jävlar vad vältränad hon var alltså. Ja, men det är ju alla, det är ju fan dockor det här man leker med. Ja. Bara vi som är lite mänskliga. Han ser väl okej ut. Ja, det är lite mer. Jag tänkte vi kunde åka hem till Els Pax, ja. Ja. Och. Nej. Åk med. Ja, åk med. David. Han? Håkan Lindberg! Var det han ni pratade med? Nej, det var hon ni pratade med. Men det måste vara någon som var på gymmet, va? Ja. Som ni kände. Ja, där bor vi. Smågrus. Vi ska hem till Els Pax Hall. Nu hoppas jag att de har skött sig. Mm, sitter de och målar nu, tror du? Nej, tror jag inte. Jag gissar på att de leker med leksaker eller... Ja. Det är en massa dumma saker som barn. Nej. Föster ihop bitar. Vilka bitar?
Sekvenserar genom. Ingen aning. Vad har vi här då? Blev extraordinär målare blev han. Någon av dem. Jag. Nej, ska. Det kanske var du, ja. Nej. Paxol! Men Pax, vad gör du? Hon ska gå och prata med den där. Hennes stora docka. Muntra upp. Åh, vad snäll hon är. Men de älskar verkligen de stora kompisarna. De kan inte snacka med sin syster liksom. Fråga om att flyga. Men är hon söt eller? Ni har inte levlat upp någonting då, eller? Här ser man ju här. Alltså, Alice, du måste gå. Du kan ju ta här. Hon ska bli... Lägg i katalogen. Ja. Hon ska bli kreativ 4, eller? Mm. För det är här, skolan, ja, är som jag pratar om. Ja, kör hårt. Här måste de göra det. Mm. Gå till skolan, ladda tillstånd. Det fixar vi någon annan gång. Ja. Sen har vi... Ja, nej, men det är väl bara att sätta igång här. Rita. Så. Behöver inte prata med den här kompisen. Man kan lära sig mycket om livet med det här spelet, märker jag. Så? Ja, att man ska liksom gå till ställen i alla tillstånd, att man ska göra sitt bästa och alltid vara utvilad. Och... Du vill göra sitt apps, ja, men man kör. Jag har sitt apps, David. Mitt på gatan. Du, jag är självsäker. Träffar någon ny, ja, men då fixar vi det. Nej, men... Det är tomt här. Mif! Vad är det? Får inte träffa någon ny. Nej, men inte så, älskling. Åh! Oh. Var hittar man saker? Det är ju helt tomt här liksom. Föremål? Ja. Jag kan väl spela kort. Ja, du. Ingen aning. Soptunnel? Mm, ja, man ska hitta saker och plantera det. Jag tror inte man hittar det i soptunnan kanske. Nej, just det. Vi kan se om vi behöver göra någon mat där. Här är gjord av... Rostat bröd med ägg. Gjord av... UFO. Det är dåligt om 8 dagar. Vad är det? Lång hållbarhet på det där. Ja, men det står ju inte hur många det är där i. Nej. Så jag, nej, men jag kan väl bara ta och måla liksom. Självsäker målning. Självsäker. Ja, nu kör vi. Du gör dina sit-ups här då. Ja, som jag säger. Ja, du vill ju göra det här. Okej. Okay. Ja, ja, kör. Visst. Go. Så ja. Gör armhävningar, ja. Gör armhävningar. Så. Jag tänkte att sen kunde du få leka med din fiol för diskutera. Va? Diskutera bästa violinisten, du. Jaha, jag står på framsidan och spelar fiol. Ja, du blev så. Jag vet inte, du vill inte stå någon annanstans när jag körde sist. Kanske blev störd och så. Behövt kuffas med någon, nej, ingen. Vad gör du, Alice? Du skulle ju hålla på med det här. Lita, fordon. Stor fordon? Mm. Vad Rita Pax då, en båt? Ja, hon kör också fordon, hon gör en båt. De brukar alltid sätta igång tvn och titta på samtidigt. Ja. Det blir jättebra det hon gör det. Hon ritar liksom med hela handen så här. Ja. Tiden sitter och tittar samtidigt. That's our kids. Ja. Yeah, vilket bra program. Det är inget ljud. Jo, nu var det. Nu ska se, vad gör du då? Du håller på med ditt. Så jävla konstigt spel. Mm. Nu, jag vet vad du säger, du ska ju levla i att få lite karisman. Ja. Du har en spegel där, för den kan du säkert inte gå till. Du är en sån spegel du kan låna. Ska jag spegel i varje rum egentligen? Ja. Men det, vi har ju en spegel här över sängen. Ja, just det. Men kan vi använda den? Nej, jag tror inte det, för den är nog för långt bort. För sin skull. Vad ni är duktiga, min familj! Ja. Jag står då. En självsäker målning där. Ja. När de där... Nej, men var först. Det kanske är du utan skägg. Det ser ut som mig när jag var liten. Ja, fint. Jag är klar. Duktig. Kan du sälja den? Den ska Paxel Alice få. Okej. Okay. Titta på, ja, just det. Ja, du bara drar den till henne. Ja. Nice. Exakt. Men den passar nog bättre i Alice rum. Hon fick en annan tavla än jag gjort. Aha, ja, den var fin. Vad heter den? Nyfikna kaninen, döpte jag den till. Ska vi lägga den här? Den var det. Vad heter den då? Jag har inte döpt den än. Så de har min duk och sen så kan vi ta mig. Så, namn. Mm. Vad ska vi skriva? Lille David. Lille... Det står mikrofon i vägen så jag skriker. Ja, det var svårt. Lille David, så. Mm. Konstigt. Ja, så. Nu är nöjd. Pappa, det här var lite... Ja. Lille Paxel, du ska få se på pappa, det här var lite. Nej, det är Al som bor där. Ja, just det. Åh, så vad ska vi göra här då? Fisktaco! Bacon, den tar vi!
bacon sandwich, du sluta titta på dina grejer. Fisktaco, det är ju slang för något riktigt snuskigt. Men lägg av. Jo, men det är jättekonstigt. Men du behöver ju inte. Nej, men det är det. Men Alice, du ska göra, du ska bli kreativ, Alice. Ja, de har så där liksom, de har inte så jättebra betyg i skolan. Jaha. Sist så fick Alice faktiskt C i skolan i slutet av veckan. Men Pax går inte lika bra för, de måste göra sin läxa snart. Vad sitter de och kisser? Kan inte du, ja, moppa upp, eller lek moppa. I. Moppa, ja, lek i, hoppa lite. Det låter bra, tvätta händer. Ja, du får duscha sen, lek i. Ja, wee! Wee! Och sen kan du moppa upp. Ja. Duktig. Ja, jätteduktig, först plaskar hon sen. Och sen kan man tvätta händer. Ja, så du är redan klar där, ja. Mm, är det någon annan som är hungrig idag? Nej. Nej. Inte direkt. Pax kan ta och äta. Pax och Ellis kan äta, de har ju hälften där. Jag tror hon gick upp nu. Ja! Nice! Är jätteduktig, Ellis! Då har hon allt avbockat där. Ja, jätteduktig. Då kan du gå ner och äta. Så får hon göra läxorna och sådana saker sen. Mm. Sitter och äter bacon, var det va? Bara glänser den där bacon. Inte. Men det är för ny. Ja. Och så snygg jag när jag äter. Bacon sandwich. Tänker du på en stinkande sko? Ja, vad bra jag gjort mat då. Ja. Men är du klar, Pax? Hur är det med dig då? Hur går det? Ja, du har redan kommit upp. Men då behöver inte du stå där nere. Kan du springa? Träna. Nej, du kan bara... Du tror att det kommer att finnas då när man tränar? Ja, jag tycker att det borde vara logiskt. Mm. Stubfart. Jag vet, du gillar det. Pax pratade om sig själv. Ja. Tyckte det var fel knapp. Ja, men jag bara trycker på fel knapp hela tiden. Vad ska vi behöva göra? Åh, jag vill... Åk till museet. Vad fint. Försöka skaffa barn. Vi hade myspis häromdagen förresten. Ja, hon hade det som önskning. Jag bara, whatever. Kör hårt. Kan inte spela in det, vet du. Nej, det är för grovt. Nej. Här har vi köpt matlådor till de här förresten. Dinosaurier och ja, den där Pax och där, ja. Och sen här har de varsin väska. Gissa vem som är vems. Den med dödskallen är Ellis. Och den andra är... Men shit vad hon ska måla nu. Stor klassisk målning. Snickra? Jaha. Du, gör något annat. Ja, jag gäspar. Men älskling, oj. Jag är inte uttråkad, det är bara så att liksom... Jag är trött. Efter gårdagens bravader. Ja. Det är ju ingenting vi kan säga än. Nej. Det är hemligheter där, vet du. Det är en serie som kommer på Splay sen. I oktober. Det är ju oktober nu, men lite senare oktober. Mm. Jag och Adrian från Dunderhumor som har varit ute på äventyr. Ja. Och det spelades in igår. Gör läxa, så kan du hjälpa henne. Ja. Här har vi du, lilla Alos. Lille Alos. Var ska du någon lille vän? Var ska du gå och göra läxan? Men du behöver inte, alltså ge henne inte uppmärksamhet. Vad gör Paxel? Paxel ska göra sin läxa där, så då tänkte jag att då kan jag hjälpa henne. Aha, för okay. Att du var inte klar med maten, men nu är du där. Kyss på kinden. Ja, sen. Och sen nu kan ju du också göra din läxa. Ja. Så har ni söndagen sen på att göra vad ni vill. Mm, gör läxa. Det är smart. Jag diskar åt dem. Ja, det är liksom där det går ut på att ta hand om alltså andra liv. Och så får man göra lite... Men varför, så kan man skita sig i ditt liv istället. Ja, det är ungefär så jag gör. Jag gjorde ju läxa nyss. Jag håller på att rendera ut Alien, Colonial Marines. Fast det ska upp på måndag. Söt du är. Tänkte jag lägga upp nu. Ja, söt. Och då är det fredag när vi spelar in där. Precis. Hjälp med läxan så. Så får jag lördagen. Imorgon är det lördag. Mm. När lägger du upp det här? Jag vet inte. Jag har lite att klippa såna grejer. Så. Ja. Då får man hinner. Men det är i alla fall Splay Day, vad jag skulle säga. Ja, jag nämnde det. Nämnde det i min portalvideo. Mm. Att Splay Day snart. Jag sa inte så mycket mer än att de som är med i Splay som vet liksom lite mer om det. Ja. Så, Det blir en dag för de som är med i Splay-nätverket.
oavsett ifall det är gaming, mode eller om det är vanliga spelare. Exakt. Så samlas allihopa där och har det trevligt. Träffa Google och gör lite aktiviteter och så. Så det kommer bli spännande. Det blir coolt. Så nu är de klara. Ska vi sova på hotell, du och jag? Ja. Så kommer vi åka tåg med Figgen. Ja, precis. Men du, lille vän, du kan ju typ ta kramar i mamma, för du älskar din mamma. Skräm. Gör grimage. Internt skämt. Det blir bra. Prata om favoritdjur kan du göra sen. Om råttor! Ja. Hon ska ju... Man kunde ha råttor i triggan, sa du. Ja. Då kunde man ha Alice och Paxel. Det var ju sådana som såg ut som Alice och Paxel. Som Alice kunde man ha om man hade djurliv. Ja. Det var jättefint. Coolt. Vad gör ni då? Ni tar ju ta och, du kan ta och inte sitta längre och typ, du kan ju också ta och älska din pappa lite. Förolämpa. Påhitta historia, det låter bra. Ja, det vill de säga ibland. Då kan man ju träna på karisma samtidigt. Vad gör du? Hjälp mig med läxan eller? Nej, jag klarar mig det. Åh! Umgänge, nivå 6. Vem var det som fick det förresten? Var det... Paxel! Det var Paxel. Ja. Men nu hinner inte jag göra saker, för nu måste jag på toa! Du är jättekissnödig! Det är vårt andra barn, om hon mår bra. Vad ska hon... Ska hon levla upp i någonting, tycker du? Eller ska hon vara lite social? Vad ska hon göra? Mental, tror jag. Hon måste ordna upp sin mentala styrka. Barnens hjärnor är kanske fysiskt mindre, men de är även mindre belarmade med skräp, som roliga fakta om lamor eller algebra. Barn som kan träna upp sina mentala muskler tidigt kan upptäcka att de har lättare för att förstå avancerad logik senare i livet. Okej. Okay. Undrar om de kanske spelar schack? Visst, vi har bara 2000 kvar, men... Ja, det får vad det kostar. Köp ett schackbord. Vi får se. Vi går dit och sen tar vi väl spel... Hur fast har man det? Såhär, schack i kunskap, ja. Schack i kunskap? Jaha då. Det är 450, 570... Det... Men vad får de för mer där då? Kul 5. Och det är samma, det är bara miljön som ändras. Ja. Det tycker jag är skitsamt. Vi kan ha den här ute, tänker jag. Ja. Jag har inte så mycket plats kvar. Nej, men kör, det blir skitbra. Det är fin utplats här. Övervåningen. Där måste vi ha stolar också. Där fixar vi. Ja, okej. Okay. Kostar bara 50 kronor. Ja, men det är ingenting. Så brukar jag göra, för det tycker jag är fint. Ja. Då vet man vad det ska vara för lag och så. Precis. Ja då, nu ska vi se fan. Alice! Men då måste ju Alice sitta på svarta stolen. För att hon har svart huvud. Ja. Spela med, vi kan ta, ja, du kan ju spela med det. Tror jag, eller vad skulle du, ja, du skulle ju kissa. Och, ja. Ni som inte har hängt med här så är alltså Alice och Pixel våra råttor. Ja, jag tror jag har sagt typ varje gång. Ja. Men nu får ni fan ta och komma ihåg det. Det är baserat på våra små husdjur vi har. Ja, och det är ju våra barn. Ja, och nu är det våra barn på riktigt här i spelet. Ja. Det är våra barn på riktigt på låtsas. Ja. Så, vad ska jag göra? Ja, jag har ju fått färdighet i så här, jag kan ju uppgradera saker. Jaha. Prima spolning, men ja, tycker jag inte behövs bra. Kanske. Rejäla kranar. Vad står det här då? Det går inte sönder lika ofta. Ja, vi kan ju prova, fast det står någonting om... Ja, du måste använda 3 standard uppgraderingsdelar. Jaha, det där de är till för. Jag trodde det bara var typ souvenir. Men den där. Hur då? Får man dem då? Ingen aning, faktiskt. Kanske för att jag har gått upp 3 gånger. Nej, det har jag inte gjort. Ingen aning vad de, hur man får dem. Ska jag vänta med den, tycker du, eller? Kanske bättre uppgradera toan, för den används ju mer. Ja, då får vi se här då. Eller något handfat eller någonting. Kör, prima spolning. Minskar hur ofta toaletten blir igensatt. Ja, det gör ju ingenting. Nej. Nej, vi tar det där va. Så. Och sen de ute här, ja. Ska vi ta och spola lite. Jag och Alice. Pratar om fladdermöss. Kikare, ja, kikare, ja, kikare, ja, kikare. Jag gillar kikare, ja, jag gillar också kikare. De har inte ens lagt ner energi på härlig, eller jo, det hade de. Det såg ut som om de var 2D på bordet. Okej. Så. Ja, det var snyggt. Vad gör du, Paxson? Titta på TV igen. Undrar om man kan liksom... Fan, jag saknade när man var liten och satt och målade och kollade på TV. Ja, gud, det gjorde jag jättemycket när jag var liten. Ja, jag med. Fint. Vad målar du då, älskling? Jag ritade serier. Serier? Ja, små serietidningar gjorde jag. Men jag kanske om... För jag har alltid gillat att liksom hitta på historier och så. Ja.
Fint. Ja. Jag gjorde också så här, jag gjorde massa så här små berättelser. Min mamma trodde verkligen, alltså, hon var helt bergsäker på att jag skulle bli författare när jag blev stor. Mm-hmm. För jag gjorde jättemånga så här. Du är jätteduktig på det. På? På att skriva historia. Jag har ju läst en del av det som har skrivit. Det med busschauffören till exempel, det var ju skitbra. Åh, ja. Fast det gjorde jag ju nu när jag är liksom vuxen, men... Jo, men det var ju svinbra. Mm, du är snäll, älskling. Ja, men ta och lära dig någonting här, Pax. Eller har hon kanske gått upp redan? Nej, det har hon inte. Jo! Och, ja, hon är duktig. Du behöver inte sitta här längre, herregud, lilla barn. Men hon kanske väl där! Ja, hon är så fin. Pax! Men om vi gör så, så får hon kanske kan lära sig någonting och titta på tv, tänker jag. Ja, vad gör hon nu? Hon har lilla makaroner där, tror jag. Ja, hon kan lära sig. Nej, det verkar inte sån här skit i det då. Hon behöver mer energi, Paxson. Fast det får hon innan hon sover. Ja. Hon kan läsa någonting. Mm. Pudding i omlopp. En klump kokosnötspudding, stor som ett berg, skickas ut i omloppsbana för att studera dess potential att ge näring åt liv åt andra planeter. Kör! Det låter jättebra. Det var ju inte för barn, visserligen. Vi kan ju ta någonting för barn. Vi har någon enhörning där, ja. Glufsarspelen. Det är science fiction. Där, ja, där. Ja, ja. Vi tar, vi struntar ju, vi bara tar. Och jag, ja men till det, jag är snart klar ju. Du, glufsarspelen, det låter som Hunger Games. Nej, det måste ju vara det. Ja. Jaha, nu är jag klar. Eller, nu är du där, menar. Och här är jag. Hon är också klar. Jag är ju varandra. Vill... Berätta historia. Nej, du ska, eller hon ska leka med den och du ska till datorn. Jaha, spela otroliga... Vad står det? Spela oändligt, tror du så. Otroliga sporter. Det låter inte som du. Incredible sports. Var ska du, Pax? Jaha, hon skulle läsa. Pudding i omlopp ska hon läsa. Nej, du ska inte läsa pudding i omlopp. Det kan du göra. Ja. Jag tycker den verkar jättebra. Pudding i omlopp. Jag tror hon tog den, den finns inte den nu. Hon skulle ha lämnat tillbaka den bara, när hon satt sig ner. Så. Ja. Typical Sims. Hon ska gå upp till sina låtsaskompisar. Weird. Ja. Hon kanske ska sova snart. Nej, hon inte, la inte tillbaka den. Det var dåligt. Har du den i din, i ditt inben? Nej, jag vet inte. Älskling då. Läs! Mm. Vad är puddingen? Lucas Dark och en allt mer osannolik serie sammanträffanden. Den? Detta fängslade mysterium berättar historien om Lucas Dark, en oerhört attraktiv författare som förlorat allt utom sin sans. Denna berättelse har skrivits i... av den i framtiden prisbelönte Lucas Dark. Men vänta, det är huvudpersonens namn också. Vilket sammanträffande. Kärlek i smörgåsarnas tid. Det är jättebra det här. Vi tar den. Du, vi är ju ändå nördar. Vi behöver ju sysselsätta oss liksom. Det är sådana ordbajseri för att skriva böcker. Det är sådana bra. Det är sånt där man skriver om... när man gör hemsidor för att fylla upp liksom med text och så, då skriver man massa bullshit bara. Och så blir det sådär. Ja, historier, kärlekens tid och glufs och smörgås liksom. Glufs och smörgås. Vi kan ta och titta på den och sen kan vi titta på tv för att vi vill laga mat kanske. Du behöver inte göra någonting till jobbet kanske. Eller du kan ju titta på komedi, kan ju du ta lärdom av där. Mm. Så du behöver inte läsa någonting. Så kan ju du gå så. Mm. Du måste hålla och titta. Ja. Jag vill måla, säger du. Ja. Jag vet inte, du satt väl nog med din bok där, nej. Vad ska du göra nu? Leka! Leka! Det är den jävla dockan. Ja, nu kommer den fastna i hennes hand. Du får inte leka med det här. Fy! Fy! Ställ tillbaka! Leka! Genast av med det där du håller på med. Unge dam. Det är lim på den. Ja, på dockan, ja. Ja. Vad kan Elle göra? Men det är ju natt nu. Klockan är ju 20:41, så hon ska snart gå och lägga sig. Ja, det borde hon göra. Men det är ju helg, pappa. Ja, de ska inte upp tidigt imorgon. Nej, det är ju... Ja, men då är det lugnt. Då kan du öva och bli jätteduktig. Ja, titta. Nu tänker du bli bättre här. På. Mm, nu är det någon talkshow de tittar på. Ja, nej, lekfull. Jag tror du var flörtig. Sitter hon ensam? Ja. Nu söter den. Låter hon? Inte det är höra. Intressant. Precis som våran Paxel. Ja. Oj, nu är jag trött. Mm. Jaha. Du kan inte lägga dig i min famn då? Nej, det kan jag inte. Så, och oj, du behöver verkligen gå på toa. Ja.
Det är som vanligt då. Ja. Kissa som mästare. Yes! Nu vill jag se hur man gör när man kissar. Självsäker. Kissa som en mästare. På ett ben eller? Nej. Jag sitter när jag kissar. Ja. Duktig du är. Ja. Och du då, Pax? Paxol! Men då kan ju du gå och lägga dig kanske. Eller nej. Jo, nu. Nu blir vi trött där. Ja. Och du då? Duktig som du är. Måste gå på toa. Fixar vi där, lägger man. Så. Vad är det här då? Leka med leksakslådans leksaker. Oh, vi har ingen leksakslåda. Har du inte? Nej, vi har inte skaffat det till våra barn. Dåligt. Do it! Do it! Dåliga föräldrar. Nu vet ni ens vad jag säger. Hon har gått upp och lägger dig! Spring, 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 spring! Varför har hon den där pluppen på sig? Det sa vi! Och varför har hon den? Hallå? Men hon... Alltså, det är något fel på Ellie, hon är en bugg. Hon är superbuggad. Hon är en levande bugg alltså. Ja, alltså jag snyggt de upp med siffran där nere. Ja. Jag har tänkt på att den bara blir så blurrig. Att det går så fort. Vad är det nu? Åh, obekväm! Jag är hungrig, bara. Jaha. Ja, men då får vi gå och äta någonting då. Är inte det att du behöver träna någonting? Att du har träningsverk? Ja, det har jag väl säkert. Från träningen. Synd om mig. Ta en portion. Du glömde stretcha, älskling. Man kan väl inte göra det? Nej. Förstörd bacon sandwich. Ni lade inte in den i kylen. Jag vet. Det händer aldrig i verkligheten liksom. Nej, då försvinner jag bacon. Ja, det gör det. Ja, du, oj, hej. Du behöver duscha. Men du sover fortfarande. Behöver du det? Nej. Bra. Den är bra. Vad är det för kock som stod där? Va? Det är en gris. Ja. Jätteäckligt. Ja. Vad gör du älskling? Det är ju vin där älskling. Gå och göra någonting. Åh nej. Ta någonting du göbel eller? Du är också obekväm och vi båda, vi kan ju massera varann. Ja, det kan vi göra. Fast du behöver ju duscha efter det här. Normal fart. Ta ett bad. Du då lilla, åh du måste kissa! De går upp jättetidigt även att det är helg, jag hatar dem. Det är ingen normal människa gör det. Nej. Nej, vänta! Fast vi måste gå upp jättetidigt imorgon. Men vad gör jag? Jag säger det. Vi måste gå upp jättetidigt imorgon. Jag vet det, påminn mig inte. Så? Hon är inte sovit klart än. Nu. Snabbmåltid. Yoghurt! Yoghurt! Och du bara luktar skit. Avföring luktar du. Ja, tittar och stinker. Du är jätteledsen att sitta där och äta. Det här är så synd om dig. Ja, jag är väldigt obekväm där. Jag måste tvätta mig också, jag har träningsverk. Oj, jag ser bra, ja. Jag vill bara få en fin vy här över dig där bara, när du sitter där så ledsen. Nej, det där är skadig glädje. Och så kommer Pax där. Ja. Jag måste bara se det här. Det är så söt. Hon är asglad. Jag bara, åh, ha en familjevy där. Nej. Nu ska jag gå till teatern eller vad? Nej, du ska duscha. Ja, draperi var det. Men Al, sätter du din syster? Jaha, vad gör vi nu då? Förbereder den inför... Nej, det är inget jobb eller så, nej. Nej, det är söndag. No. Hon är helt ensam. Kan inte gå till en museum eller någonting då? Gå ut och... Ja, vi kan göra någonting med familjen idag. Ja, precis. Ta med hela familjen ut på museet. Men hon äter, låt kvinnan vara. Hon är klar med sitt ätande där nu. Ja. Vad vill hon göra med livet? Prata med någon. Ja, men du kan ju småprata med din mamma. Ja. Gör alltid det. Gå till det roliga istället. Ja, men du duschar då, du måste bli glad. Eller alltså du måste bli klar. Nu är jag glad. Du får få nu. Nej, men du måste få få nu. Du måste vara där, andra försvann. Bli klar! Jobbig. Vad kunde han? Ellie är den enda som behöver göra det. De andra gör det själv. Ja. Dum jag. Du är jättekul här, du sitter och leker. På toan? Men... Vadå på toan? Du badar? Är du blind eller? Vad gulliga ni är. Pixel power! Står och pratar med mamma. Ja, nu! Så, då kan vi ta... åk med. Ja. Men vad gör han där? Jag fattar inte, vad i familjen liksom? Nej, det är inte. Nej, det var nu bara... Vi måste kissa, vi måste vara någonstans vi ska kissa. Jaha!
Då väntar vi med det. Ja, ta så att alla är kissfärdiga och sen åker vi. Det är lite så jag tänker. Men sen går det bra. Ja. Du får inte hålla på med någonting. Nej. Ah, roligt. Åk med. Nu för fan. Då ställde du upp utan byxor. Ja, vadå, sitter du med byxor på tånen? Det såg så dumt ut. Vad ställde du? Och sen är det en blur. Här kan man åka, den står en park. Öke, vad står det? Ökengrönska. Men den här då, karaoke. Nej, det är inte för barn, jag var där igår. Vad gör man där då? Ja, men det är typ, din gubbe stod där och berättade skämt. Och sen var det typ en bar, det fanns ingenting kul att göra för barnen. Nej, nej, nej. Det här vet jag inte. Museum vad det är. Oj! Ja, tyst han va? Ja. Men jag vill åka dit först. Ja, vi gör det. Var ska vi åka? Juicebar har vi. Juiceormen bar. Nej, men kör parken. Det finns väl gungor och skit där va? Ja, men du måste ju göra det tycker jag. Någonting kul. Man kanske hittar frön och såna grejer. Ja. Så. Åh, det är ju värsta lekstället här. Men var det resten av familjen, hallå? Men, där borta! Men var det, var det Pax? Pax! Hon njuter av naturen här, tror jag. Ja, det gör hon säkert. Ja. Jag har nog fått ta och samla familjen. Vilka grejer det fanns där. Mm, lekar. Kan inte vi leka? Lek i rymdmonster. Orättvist. Ja. Men vad kan vi göra som är kul då? Vi är vuxna. Vi kan väl... Fiska? Ja, leta efter. Jag vill leta efter grottor. Glodor! Vad vill du göra? Du kan också leta efter grottor. Ja. Och barnen kan... Vi kan spela schack med någon gubbe där va? Ja, det kan vi göra. Då står det lek. Vänta. Rymdforskare eller någonting sånt. Delta i partiet. Ja, de ska leka... Rymdutforskare. Ja. Det skulle också vilja leka. Jag med. Nej, nej. Alltså, spring. Snabb fart. Sakta fart. Älskling. Åh, wee, vad de kör. Yeah! Paxel tar kanontornet direkt. Åh, jag bara skjuter någonting där. Ja. Jag vill ju se mig. När du fångar grodor. Ja, var är mina grodor? Jättestora grodor där. Jag ser dem inte. Åh, kom här. Där fick du något. Nej, nej. Nej, jag fick ingenting. Hämta en till groda då. Ja, lätt. Där är fiskar. Jag fick en! Jaså? Där! Titta, där randig jordgroda, coolt. Vad fint, det ska man sätta ut den, tror du? Ja, fast inte här, det är inte vår mark. Sitter du och spelar schack? Ja. Fiskar jag. Nu har du fått fiskefärdigheten. Ja, men... Du kan trofémontera dem på väggen. Ja. Eller har de fiskor? Här kan man också göra någonting. Ursäkta att jag inte är så snabb så. Ja, det är lite lounge med bar där. Mm, ja, det var det. Man spelar gitarr och... Ja. Nej, jag tror man TV där, men det var inte. Ja. Vad fint de kan ha där. Ja. Vad gör ni? Småpratar samtidigt när de leker. Ja. Gud, bäst de har det. Barn har det bra. Ellie som tog direkt att hon skulle styra skeppet där. Ja. Mm, vilken djup liten damm det var. Fånga någonting då. Tråkmåns. Jag trodde det skulle vara Ellie som skulle ta kanontornet i och med att hon är så jävla aggressiv alltså. Arg och... Ja. Nu krockar de! Nej! De har en sån här hemma, jag köpte det. Ja. Nej, men det var ju kul. Nu kan jag också göra något sånt där. Du måste avsluta. Jag vet det, men det är så kul att spela. Ja. Sluta, jag vill se när mina barn letar efter grodor. Ultrafart. Men ta det lugnt. Nej, men varför kan du inte göra det för? Hon kan inte leta efter grodor. Fiskar då? Det är ultrafart, så man bara känner rinden. Liksom. Jag bara... Okej. Okay. Så, nu avslutar vi väl då. Ja. Så tömmer den då. Ser vi jättekonstigt ut i håret, men ja. Tack så mycket för att ni har kollat. Sims är väldigt populärt har jag märkt. Och jag känner att det är mycket roligare att liksom spela den och titta på det. Så jag blir förvånad. Men alltså det är ju ett väldigt grymt spel. Och vi har ju vår lilla familj här. Och varje gång jag säger Alice Paxels kan jag inte låta bli att bara gulla. Det är mina barn. Ja. Och du har en... Jag ska gå och titta på våra barn sen, våra riktiga barn. Ja, råttor. Ja.
Tack David för att du var med. Det är alltid lika kul. Jag tror inte det skulle vara lika kul att spela här om inte du satt bredvid mig och pratade. Blir roligare med de två? Ja. Tack så mycket som sagt för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp det här om ni tyckte om det. Och lämna gärna en kommentar. Jag fick väldigt så här bra kommentarer av någon som tyckte att ni kan köpa en uteleksak. För att då kan de typ... De ökar sin motorik eller vad heter det. Här nere har vi det. Ja, ja. Fel. Motorisk färdighet, ja. Ja. Sådana saker. Så jag får bra tips får jag. Mm, bra. Sen har vi till och med prenumerera, ni kan inte säga det, eller knappen där för de som faktiskt inte gör det. Så om ni är nya på kanalen kan ni bara trycka där nere. Det tycker jag verkligen att ni ska göra. Och en elaka mot min Kimmy, du jacklar, du...